Hej! Jag ska berätta för dig varför du och dina medarbetare ska gå kursen Bättre produktion. Vem är du? Ja, du är kanske en VD, eller så är du en produktionschef. Eller så är du produktionsledare, förman eller någon med ledaransvar inom produktionsavdelningen på ditt tillverkande företag. Du kan också vara en kvalitetschef, eller logistikchef eller inköpschef sitta i ledningsgruppen för ett tillverkande företag. Ni tillverkar kanske betongelement, ni tillverkar mat, –ni tillverkar medicin eller medicinska hjälpmedel. Ni tillverkar vitvaror. Ni tillverkar plastkort, båtar, fordonskomponenter, braskaminer eller varför inte ett laxrökeri. Branscherna som har haft nytta och användning av– bättre produktion kan göras jättelång. Eh, ni kan vara enstyckstillverkare, alltså påbyggare som bara bygger på unika produkter på lastbilar. Eller ni kan vara serietillverkare i stora volymer. Eh, ni kan vara legotillverkare eller ni kan vara eh, någon som utvecklar egna produkter och producerar dem. Ni kanske är tio anställda eller ni kanske är 500 anställda. Angreppssättet i den här baskursen som handlar om Toyotas produktionssystem, Lean Produktion, den är så bred att den passar även för dig. Det viktigaste när du tänker på att anmäla dig till en sån här kurs det är att du inte kommer ensam. Det vill säga Ni kommer en grupp ifrån ert företag där åtminstone någon sitter i ledningsgruppen. Så att eh, Ni har eh, medarbetare att bolla idéerna och alla de nya insikterna med eh, och också ha lite förändringsmandat. i detta. Och när ni väl dyker upp till kursen så kommer ni att stöta på eh, grunderna. bakgrunden till linproduktion Produktion, The Toyota Way. Och vi kommer att titta på de principer som har styrt den utvecklingen och som sen visar sig vara gångbara i alla andra branscher och även utanför tillverkning i många andra delar av samhället. Vi tittar på det här med att skapa kundvärde. Hur gör vi detta? Hur gör vi det hos oss? Vilken kedja av aktiviteter är det som hjälper oss att skapa det kundvärdet för att sen leverera en produkt som kunden vill ha i rätt tid och på rätt sätt? Och Vad finns det för slöserier i den värdeflödeskedjan? Och hur bär vi oss åt för att systematiskt göra oss av med de slöserierna? Och hur får vi medarbetarna engagerade i detta? Vad finns det för verktyg och metoder som vi skulle kunna pröva hos oss för att göra detta. Och vad är ledningens roll i det systematiska förbättringsarbetet? Vad är Lint ledarskap för någonting? Parallellt med att du ser videofilmer, läser i kursboken om sådant här så möts du tillsammans med andra deltagare på Lärcentrum en gång i veckan, en eftermiddag i veckan. Och Där finns jag som kursledare eller någon av mina kollegor med, antingen fysiskt eller på Telebild. Och så gör vi lite olika övningar och simuleringar. Det kan vara diskussioner men det kan också vara praktiska övningar där vi slår tärning och simulerar olika flöden och så vidare. För att exemplifiera och sätta, få lite kött på benen på de olika temana, de olika principerna som vi tittar på. Och parallellt med detta, det som egentligen hela kursen syftar till, så gör du inlämningsuppgifter i din egen verksamhet. Du analyserar till exempel interna kundgränssnitt alla levererar vi internt också till varandra olika tjänster, produkter, informationspaket. Hur går den leveransen till och kan den förbättras så att slutligen vår externa kund blir nöjdare? Vi tittar på kartläggning och vi gör en färdplan framåt så att när kursen är slut så har du adresserat ett brev till er ledning. Det här, de här insikterna har vi fått och nu borde vi kunna göra så här framöver under det närmaste året. Detta är ett sätt att nå bättre produktion. Mycket välkommen.